Hur man kommenterar i Drive. Man öppnar ett dokument. Det här är om en sjukdom som en elev har gjort. När man vill kommentera någonting så enklast att man går ner i texten. Så ser vi om det är någonting vi vill kommentera. Här har eleven skrivit, här är en video där de visar hur det händer och hur de använder väldigt krångliga ord. Och kanske jag vill att han förklarar de här krångliga orden. Markera det ordet där jag vill kommentera. Högerklicka och trycka på kommentera. Och då skriver jag, vilka ord tycker du är svåra? Då, frågetecken. Och så syns inte kommentaren för man trycker på kommentera för eleven. Vill man se alla kommentarerna kan man trycka på kommentarer här uppe. Och då dyker alla kommentarer upp. Och då ser ni att eleven har markerat vissa kommentarer som löst här. Då ser jag direkt vad eleven är i sin process för någonstans. Och sen så här står det alla ändringar sparas i driven. Så då behöver jag inte göra någonting. Jag vet direkt att eleven ser det här. Och sen trycker jag ner dokumentet genom att trycka på krysset här uppe. Vill jag sen se hur arbetet har växt fram. Man kanske är lite osäker på om eleven har fuskat eller klippt och klistrat. Så går jag in på arkiv. Visa ändringshistorik. Och då kan man följa arbetets gång. När man börjar längst ner så bör ju dokumentet vara tomt. Då vet man att eleven har delat det med från början. Och sen kan man arbeta sig fram och så ser man att det händer inte så mycket. Nu händer det någonting och så vidare. Och då ser man hur mycket text eleven klipper in på en viss tid. Man jämför skillnaderna i tidsrymd. Är det som så att på en minut växer fram 7 sidor text, då är det ju inte eleven som har skrivit det. Råkar eleven utan misstag radera sitt arbete? Att här fanns arbetet men en minut senare fanns det inte. Då kan man trycka på återställ den här revisionen. Och det är heller ingen katastrof om man råkar trycka på det. För det bara går till tidpunkten innan och trycka återställa den. Om det är som så att det sista ni gör arbetet är att titta på hur arbetet började. Så när ni öppnar arbetet igen så kan det vara blankt. Får då inte panik utan tryck på den sista ändringen som gjordes innan. Och då ser ni allting.